Solfjädermuseet i Paris innehåller många skatter. Hundratals år gamla solfjädrar finns tillgängliga för besökare att beskåda och tas omsorgsfullt om hand av dess förvaltare. Anne Hoguets familj har drivit museet sedan 1960 och platsen bär på dessa solfjädrars historia. Hon säger att den första solfjärden som tillverkades kom österifrån. This one comes from China, Canton. It has been made in the 19th century. Först efter att upptäcktsresande tog med sig solfjädrarna hem till Europa på 1600-talet blev de en lyxig accessoar för adeln vid de kungliga hoven i Spanien, Frankrike och Storbritannien. Det tar flera hantverkare 6 månader att göra en solfjäder. De måste varsamt sätta ihop alla delar och tillverkningsprocessen har varit densamma sedan 1600-talet. I come from a family of tablet makers. I'm the fourth generation. The tablet is the base of the fan. It can be in wood, in mother of pearl, ivory. När ställningen är klar kommer en målare och dekorerar duken. Om vi följer utvecklingen av måleriet under 1700- och 1800-talet så kan vi se att äldre solfjädrar dekorerades med gudomar, som den här som kallas gudarnas dans. Andra solfjädrar visar barockinspirerade och romantiska scener. Hoguet säger att hennes kunder vanligtvis är företag inom scenkonst, filmskapare och haute couture-skapare. Det gör solfjädrar till en nischhandel. I continue to welcome art school students all the time. Även om hon tar emot unga praktikanter säger Hoguet att hon inte har hittat någon som kan ta över hennes verksamhet. Men detta är inte den största utmaningen för den 75-åriga kvinnan. Trots hennes ansträngningar står museet nu inför en permanent nedstängning. Unfortunately, the COVID crisis made me close the museum. I was ordered to pay 117 euros to pay for the shop's rent. And March 22nd was my deadline. Hon skrev till borgmästaren men fick ingen hjälp och lanserade en crowdfunding-kampanj för Solfjädermuseet för en månad sedan. Hon saknar dock fortfarande 60 000 euro för att kunna förhindra att samlingen bestående av 2 500 solfjädrar blir KKP-viruspandemins nästa offer.